De senaste 5 veckorna, 6 veckorna har varit oerhört hektiska. Vi försökte få i ordning alla frågor till kommissionärskandidaterna och vi hade hörande med alla dem och det var så att säga från morgon, middag och kväll arbete så där minst 18 timmar. Nu har vi fallit lite mellan stolar då. Plötsligt har vi nästan hela kommissionen utsedd. Vi väntar fortfarande på 3 kandidater. Men vi vet inte riktigt med vilken tidtabell det här ska gå framåt. Och samtidigt har vi ganska lite frågor att egentligen ta ställning till. Det finns 2 saker som vi kommer att rösta om och förhandla om under den närmaste framtiden. Vardera handlar egentligen om budgeten. För det första ska vi avsluta den här långtidsbudgeteringen för det sista året. Och det är alltid lite besvärligt därför att vi har en tendens att låta sakerna bli hängande. Och så ska den sista budgeten för långtidsbudgettiden på något sätt jämna ut de här kredit- och debetsidorna. Och sen har vi den följande långtidsbudgeten som är en mycket besvärlig fråga av den orsaken att medlemsländerna, de flesta vill betala bara 1% av bruttonationalprodukten. Ungern ville ha 1,13% och vi kan förstå vad de är ute efter. De är rädda för att budgeterna i framtiden ska skäras ner dels på grund av Brexit, dels på grund av hotet om den här laglighetsprincipen. Jag misstänker att vi hamnar i en situation där den nya budgetramen kommer att hänga lite löst i framtiden. Bara för att pressa ungrare och polacker till eftergifter. Att om ni inte är snälla så då blir det inga förhöjningar av budgeten. Och sen när de eventuellt går med på kraven så då kommer man fram till en lösning som kanske handlar om en budget på 1,09% av bruttonationalprodukten. Och med den ska vi leva också efter Brexit. Men det här är lite spekulationer. Den som lever, som det heter, får se och betala för det hela. Men vi återkommer. Tack ska ni ha. Hej.